Eller hur? Stämmer. Så är det. Och vi har dykt ner här lite. Mm. Vi har inte hunnit hälsa ens, men hej Jonas. Tjenare, Peter. Tja. Simona, du känner ju de här människorna. Eller hur? Nära på något sätt. Vem skulle du säga är mest envis av er fyra? Okej. Okay. Hej. Och nu säger vi envis som en positiv egenskap, att man står på sig liksom. Okej, okay, bra. Vad heter du? Matilda. Matilda, Jonas, Peter. Nu kommer vi försöka påverka dig. Och det är lite lurigt och, när man säger det, för om man vet om att de försöker påverka en, då är man lite mer motståndskraftig. Men vi ska göra ett försök och vi har tagit med oss några bilder för att göra det. Mm. 10 stycken polaroidbilder, för att vara exakt. Vi kommer visa dig de här polaroidbilderna en och en. Och när vi har visat dig alla så vill vi att du väljer en. Gör ett aktivt val och väljer en av de här bilderna. Och jag och Jonas hävdar då att vi redan nu vet vilken bild du kommer att välja. Okay. Mm? Är du beredd? Yes. Kör vi första bilden, står det ta mig på. Nu kan ju det här vara omvänd psykologi. Det kan ju vara så att vi vill att du inte ska ta den bilden. Fast då hade vi inte sagt det. Nej. Nästa bild står det ta inte mig på. Nej, tydligt. Frågetecken. Du märkte nu, Peter kommenterar inte ens frågetecknet. Det är ju väldigt skumt, eller hur? Verkligen. Ja. Mm. Och vi kan ju säga redan nu då att du kommer inte att välja en bild med ett kryss på. Nej. Nej. 100%. Kommer du inte göra. Vi har ett ja. Om man är en positiv person. Vi har ett nej. Om man är en negativ person. Ta nästa bild. Och det är ju skönt med en sån här tydlig instruktion, för du vet ju att du ska ta nästa bild. Och problemet blir då att där står det ta sista bilden, så då fattar man inte, ska man ta den där eller ska man ta liksom sista bilden? Du fattar. Och grejen är att sista bilden, alla tar sista bilden. Utan undantag, alla tar sista bilden, därför att sista bilden är en jättesöt kattunge. Precis. Var inte så förutsägbar nu. 9 tråkiga skyltar, 1 söt kattunge. Nu ska du få välja en av de här, låt inte oss påverka dig. Nej. Ta ditt högra pekfinger. Och så bestämmer du nu och så sätter du ner pekfingret på den bilden som du väljer. Ta nästa bild. Är du säker? Ja. 100%. Ja. Intressant. Du kan faktiskt, om du skjuter den så att du har pekfingret på bilden. Nu är det så att nu har vi pratat ganska mycket om framsidorna på alla de här bilderna, eller hur? Därför att baksidan på polaroidbilder är normalt sett ganska oviktiga, utom i det här fallet. Kommer du ihåg att vi sa att du kommer inte att välja en bild med ett kryss på? Då pratade inte vi om framsidorna, utan om baksidorna. Så varenda bild har ett stort fett kryss på som en stor fet tuschpenna, alla bilder utom en. Är du snäll och vänder den där? Tack för att du var med och spelade. Jag fattar inte hur de gör alltså.